I det här avsnittet kommer jag att blanda en var drink och med hjälp av tre olika sockerarter söta, smaksätta och på så sätt variera den här drinken. Avsnittets sponsor heter Barkonsult och sockret jag använder kommer från det franska dryckesföretaget Monin. Smakerna, eller snarare grundråvaran, är ursprungsmärkt just för att den växer inom ett begränsat geografiskt område. Vi kan ta agave till exempel, som ju kommer från Mexiko. Rent smakmässigt så kan man ju förvänta sig någonting som är att beskriva som ganska fruktigt men också lite örtigt. Sockerrör, eller sugarcane som det heter på engelska, växer ju på bland annat Mauritius och är själva grunden till det som man i folkmun kan kalla för vanligt socker. Medan man i Muscovado då hittar betydligt tyngre smaker, såsom kaffe och lakrits till exempel. Så drinken som jag har valt att blanda idag är en klassisk daiquiri, och det är en drink som bygger på rom, lime och socker. Och med de här tre syrupsen nu så kommer ju varje daiquiri att få sin unika karaktär, men det är någonting som vi återkommer till här nu när jag serverar varje drink. Nu är det ju förvisso i princip samma drink som ska blandas, men det kommer ju liksom olika ingrediensbas, så vi kan ju inte köra allting i samma shaker här. Såklart, så att det blir tre olika shaker som ska användas här. Jag börjar med rommen. 5 centiliter rom. 3 centiliter limejuice. Och nu är det ju sockret kvar här bara, och då finns det ett enkelt knep man kan använda sig av om man tillämpar den här principen, och det är att man börjar med den enklaste ingrediensen först. I det här fallet så blir det cane sugar. Det är ett ganska naturellt, liksom neutralt i smaken sockerlag sådär. Och med det sagt så kan man då använda en och samma jigger, så man börjar med det enklaste. Sen går vi i det här fallet på agaven då, som smakar lite mer. Det kommer liksom dölja smaken av den här sugarcanen där. Och så avslutar vi med muscovadosockret där, som kommer dölja smaken från båda de här. På så sätt så kan man effektivt jobba med just en jigger. 2 centiliter sugarcane. 2 centiliter agave. 2 centiliter muscovado. Alla ingredienser är i shakersna här nu, och det här är ju ett väldigt tacksamt sätt att smaksätta och variera sina drinkar på. För så här är det ju med syrups då, eller sockerlag, att en funktion är att söta. Och jobbar man med ett helt naturellt sockerlag så är det också där liksom funktionerna upphör. Men som i det här fallet så har vi sockerlag som är smaksatta på olika sätt då, beroende på vilken grundråvara som är. Och då kommer ju den här syrupen med en andra funktion, och det är ju nämligen att smaksätta drinken. Så att på så sätt så kan det vara lite kul att laborera med olika typer av socker. På samma sätt nu som vi jobbade med jiggen så kan man jobba med sina strainers. Alltså man börjar med den lättaste drinken först, för då kommer liksom inte smaken att gå vidare därifrån sen. Så vi börjar med sugarcane. Har vi inbyggd sid, så det är smidigt. Har vi agave här. Muscovado. När det gäller smakprofilen på de här tre drinkarna nu, så kan man förvänta sig då från sugarcane där en lite så här lätt karamellig smak nästan. Agaven kommer med mycket frukt, och sen så har vi muscovadon där som är lite mer lakritsdriven och mycket mörkare i sin karaktär. Det är i alla fall så jag tänker mig att det kommer vara. Och det blir ju precis så. Den smakar ju som en daiquiri, som av väldigt naturellt slag om man får säga så. Men eftersom att det inte är vitt, liksom raffinerat socker, så har du en lite större smakbild. Alltså det blir socker som smakar någonting mer. Liksom en knivsudd av sockerkaraktär där, som blir riktigt bra i en daiquiri verkligen. Ja, och från agaven här så får vi en ganska fruktdriven karaktär. Men jag vet inte om det heller är helt rätt smakreferens, för att jag tror att fler skulle beskriva smaken som lite så här grön, örtig, lite gräsig nästan på ett bra sätt. Så att det blir verkligen två helt skilda drinkar, vill jag verkligen säga. Oj. Helt annan drink. Det skulle till och med vara svårt att säga att det här är en daiquiri, speciellt i en blindprovning. Väldigt liksom lakritsdriven. Kaffe nästan också. Ja, kaffe och lakrits är liksom smakprofilen som man finner här. Mm. Nu sitter ni säkert där hemma och funderar på vilken som var godast också. Jag skulle säga så här. Den passade bäst med agave faktiskt. För att hela den här fruktkaraktären liksom passar väldigt bra in i kontexten daiquiri. Så är det verkligen. Den här är inte trist heller, originalet. Sen så, som jag var inne på, jag tror att man behöver stärka upp den här muscovado daiquirin med en lite kraftigare rom än vad jag använder. En vit rom gör sig liksom inte rättvis i den här drinken. Så att jag får säga, agave daiquirin vinner idag.
Och med det sagt så vill jag tacka för att du har tittat och hoppas att vi ses igen i nästa avsnitt.